några låtar skrivna av en Hallstabo. Och de här låtarna, de ville så gärna spelas. Därför bildades bandet The Unknown Experience. Och en av de här låtarna då som måste spelas, det är ju Fire Haired Rebel. Varsågoda. Every strum she's breaking down is making her own trend. This the fire and rebel, it's everything you see. Now she calls a radiant solo, the punk rock free, the punk rock free. She never shot the stranger, neither can call the face. They just know the teenage one, what you really set the world in place. Rebels broke. Test the firehead rebels finding her home. We're a world for all the nations that fall. Broke our signals, breaking down the wall. In the basement of her misfits unite. Just a bomb with the wrongs tonight. Text och musik, och sen så har han dragit ihop det och sen samlar ihop ett band. Kim Kullenberg på gitarr, Daniel Sandberg på sång, Micke Olsson bas, Alexander von Knorring på gitarr och inhoppare på trummor är idag Henry Bergman. Ja, hur känns det att ha giggat så här? Fy fan vilket adrenalin. Ja, det är helt sinnessjukt. Det är så kul med publik och att vi äntligen kan framföra den här låten. Ja, det är bara känslor. Men hur har det varit att starta ett band på det här sättet, liksom, med att låtarna redan fanns?
Ja, det var rätt skönt och slapp man hitta på en massa nya låtar. Det finns massor med låtar som Micke har gjort här, så det är bara att sätta tänderna igen. Ja, för dig då Micke, att så att säga, ja, få dina låtar komma till liv på det här sättet. Hur står det lite sådär vid sidan om och se? Nej, man blir sugen på att ta här direkt. Så är det. Men alltså, vem ska du sparka i bandet för att få med? Men jag kan inte sparka någon av dem här, det är kört. Men du är lite sån, alltså... Ja, det här bandets svar på Stickan Andersson. Nej, inte riktigt där kanske. Mm. Ja, och vad har ni att säga då till de här som kanske funderar på om de ska slänga iväg en röst på er? Ja, tycker ni det var bra så får ni rösta. Vi tyckte det gick bra och den kändes bra. Så om ni gillar det så rösta. Och det går att rösta någon minut till fram till det att nyheterna startar, men skynda dig.